så är det onsdag. Och jag har varit vaken länge, men jag tänkte på att jag inte skulle vlogga idag. Men sen kom jag på att jag skulle, så att nu, ni kanske kan stå där. Där, jag ska borsta håret. Men alltså, jag kom på att jag ville vlogga. Så att, ja, ni har ju inte missat någonting precis. För de har precis varit uppe och sagt till att jag skulle ta på mig och komma ner och äta frukost. Så borste ska man ner. Och pannan. Så ja, jag har bara suttit framför datorn och fixat nu på morgonen. Oj. Sen har jag inte missat någonting av dagen. Eller typ mig framför datorn, men det är typ det. Men nu ska vi gå ner och äta frukost. Vi tar med detta. Nu så har vi fixat håret och jag har ätit frukost. Jag filmade ingenting för det blev jättefull vid frukosten. Jag klarade knappt av att äta. Jag åt i alla fall ett knäckebröd. Jag hatar när det blir så fel. Och problemet är att liksom, jag vet inte, men jag börjar bli rätt för köket. Alltså, det låter jättedumt. Men det var jag ju på Björkläder med, för där var jag tvungen att smaka och alltså. Men alltså, det låter väldigt dumt att vara rädd för att vara inne i ett kök, men ja. Hoppas på att det inte blir värre, typ att det bara var idag. Men nu ska jag packa och snart kommer min taxi. Nu så har jag packat väskan, så nu ska jag gå ner, för nu kommer taxin snart. Nu så har jag kommit fram till jobbet och nu så vet jag inte vad vi ska göra. Men jag har kommit fram till jobbet i alla fall, så det är bra det. Så får vi se vad som händer. Jag sätter mig på min stol i alla fall. Nu så sitter jag och redigerar lite. Jag har med mig datorn på. För att jag filmade ju hela käppistävlingen. Så för vi ska ha den som film här på jobbet. Så nu sitter jag och redigerar den. Det är jättekrångligt. Alltså det var jätterörigt. Det märker jag typ nu. Nu så tycker Anki att vi ska gå upp. Att jag ska prova. För att de har media där uppe och jag sitter och redigerar i min hörna. Jag tycker bättre om min hörna. Men vi ska prova att gå upp och se hur det ser ut. Nu så har jag redigerat en stund. Och nu ska vi läsa en bok för att jag blev rätt trött på att redigera. Så, nu ska vi läsa lite. Haran rynkade förvånat på ögonbryn. Vad har du där? Ingenting. Ingenting alls. Är maten klar snart? Jo, så har han. Nu så har vi gått upp till matsalen. För nu är det snart mat. Och alltså min hörna här i matsalen är jättekall. Det är jättekonstigt. Men nu så är det i alla fall dags att äta. Nu så ska vi gå ut lite och ni får vara kvar här inne faktiskt. Så vi ses när jag kommer in. Så har vi varit ute och nu så ska vi se film. Så nu ska jag bara välja vad jag vill göra när vi ser film. Om jag vill sy eller om jag vill fingervirka. Jag tar med båda sakerna. Nu ska vi se film och jag tar med så jag kan fingervirka. Så har vi sett film och... Och nu skriver vi i min iPad och sen så ska jag åka hem. Så det har ändå varit lite lugnt här idag. Så. Men sen när jag kommer hem ska jag väl packa lite. Jag vet inte vad jag ska göra. Någonting. Nu så har jag kommit hem från jobbet och jag har rätt mycket spring i mina ben. Så vi ska faktiskt gå ut. Så det är lite kul. Och jag ska ha mina nya skor på mig. Så nu ska vi gå ut. Tack, va? Nu så har vi typ, eller jag körde typ pennyboard till lekplatsen. Sen var vi lite på lekplatsen här på Vallås. Och alltså, vi blev törstiga så nu så typ cyklade vi, eller jag körde till affären och köpte lite dricka.
på sträcket. Så har vi kommit tillbaka. Alltså jag är jättevarm. Men det var så kul att vara ute. Och jag fick gjort av rätt mycket spring i mina ben. Det är rätt skönt. För det har jag typ varje dag. Men sen, ibland så. Typ alltså, jag har jättemycket spring i benen. Men så har jag ont i huvudet samtidigt. Så då så orkar jag liksom inte göra av med mitt spring i benen. Och då blir jag mer typ bara. Men det är skönt att. Jag har gett av mig lite. Jag har sådär ont i huvudet, men det funkar. Ja, nu var det snart mat. Alltså, vi har varit ute jättelänge. Alltså, jag har glömt er typ lite. Men efter maten så har jag bara suttit vid datorn och kollat YouTube. Och sen nu så ska jag i badet och sen ska jag i säng och sova. Så. Jag tänker att jag avslutar här för att ja, ni kan ändå inte vara med när jag badar. Och sen ska jag bara ligga där och sova. Så att det är inte heller så kul att se. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Klicka gärna på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!